Vad tusan gör det på min tomt? Sommaren är här och det är dags att bege sig ut i naturen. Men har du koll på vad du får och inte får göra i naturen? Vi pratar såklart om allemansrätten. I Sverige får alla vara i naturen, även i de områden som någon annan äger. Då det är en rättighet följer även ett ansvar. Man kan sammanfatta det med att man ska inte störa och inte förstöra. Gör vi det så kommer vi få ha kvar den här fantastiska grejen som faktiskt är på många vis unik i världen. Det första vi ska prata om är att tälta, det som så många gör när de beger sig ut i skogen. Du får tälta något enstaka dygn i naturen. Tänk bara på att inte störa markägaren eller skada naturen. Välj därför att slå upp tältet på tålig mark och inte använda till exempel betesmark, planteringar eller jordbruk. Tältplatsen får heller inte ligga nära boningshus och liknande. Om ni är fler som ska ut i skogen och tälta, ni ska slå upp ett par tre tält till exempel, då är det okej enligt allemansrätten. Men ska ni vara större grupper och lite längre tider, då måste man få godkänt av markägaren. Det är för att risken för skador på marken och sanitära olägenheter är mycket större när det blir flera tält på samma plats. Ni ska även försöka tänka på att inte störa folk och fän när ni är ute i skogen och tältar. Även om ni tältar utanför någon annans tomtmark, som man då inte får tälta på överhuvudtaget, så kan höga ljud och musik och sånt störa. När ni då har hittat en liten mysig glänta att slå upp ert tält i, så vill ni såklart ha en lägereld. Då är det lite fler saker att tänka på. Det är viktigt att välja en bra plats att ha elden på, för det får inte finnas någon risk att den sprider sig eller skadar mark och vegetation. Grus eller sandig mark är lämpliga underlag. Mindre lämpliga är mossa eller jordig skogsmark där elden lätt kan sprida sig via rötter och sådana saker. Det kan även vara så att det ligger och pyr länge i marken för att sedan flamma upp. Då har man ett stort problem eftersom man oftast inte ens vistas på platsen då. Här ser ni ett ställe där det inte är så himla lämpligt att göra upp en eld. Det är för att det är blottlagd sten. Det är berghällar helt enkelt. Gör ni upp eld på den så kan den spricka. Och sten läker inte. Då har man permanenta sår i landskapet. Här har någon tyvärr gjort upp en eld. Och det är väldigt ajabaja. Samma sak gäller på stora stenblock. Direkt på stenhällar, bredvid stenhällar och sånt. Så inga eldar på sten. Det ni får använda som bränsle är nedfallna kottar och löst liggande pinnar och sånt där. Även grenar och sånt på marken får man ta till elden. Men det är inte tillåtet att hugga eller såga ner träd och buskar och sådana saker eller ta ris till brasan. Grenar och näver från levande träd är verkligen inte okej heller. En sak som många tror att man får ta av, det är så kallade vindfällen, fallna träd. De är inte okej heller att ta bränsle av, för de är hem till mycket insekter och sådana saker och det måste bevaras. En annan sak att tänka på är att man inte får ta kärved från kärstubbar och sånt där. Det ingår inte under allemansrätten. När det är varmt och skönt ute, typ sommaren, då kan det ofta råda så kallat eldningsförbud. Och det brukar vara oftast vid torrt väder och sånt där. Det är ganska självförklarande. Det är Länsstyrelsen och kommunens räddningstjänst som utfärdar de här eldningsförbuden. Och då brukar i regel all öppen eld vara förbjuden. Även eldning i ordninggjorda eldstäder. Då får man i de allra flesta fall använda kolgrillar och små fältkök. Även om de har öppen låga. Men kolla det beror lite på var ni är någonstans nämligen. För är ni ett naturreservat eller en nationalpark så gäller oftast andra regler. Och då kan det vara totalförbud även eldning i ordninggjorda eldstäder som den här. Många kommuner tillhandahåller en telefonsvarartjänst som man kan ringa för att få det aktuella brandriskläget uppspelat för sig. Det är jättesmidigt och det går väldigt fort att göra innan man ska ut. Om ni känner er osäkra på vad ni får ta av i skogen när ni ska göra upp en brasa, då kan ni vara på den säkra sidan. Ta med er lite ved hemifrån, köp på en bensinmack eller något sånt där och ta med er ut i skogen, för då har ni säkrat upp att ni får en eld. När man är ute och vandrar och campar och så i skogen så stöter man ofta på växter av olika slag.
Dels sådana som kanske är fina, man vill ta med sig hem. Och sen de som man vill äta upp. Vad man får göra och inte med de här växterna, det regleras i allemansrätten. I lagen räknas de växter upp som är förbjudna att plocka utan markägarens tillstånd. Men den här lagtexten är gammal och ålderdomlig och måste ibland tolkas med en nypa sunt förnuft. Mossor och lavar till exempel finns inte med i den här lagtexten, men får antagligen plockas. Men inte i stora mängder och till försäljning. Klart är i alla fall att du inte får hugga ner ved eller på annat sätt skada levande träd. En liten lurig sak är att buskar inte nämns i de här texterna, men du kan självklart inte gå och gräva upp en enbuske i skogen för att sätta på tomten hemma. Det här med fridlysning då, vad innebär det? Jo, det innebär oftast att en växt eller en djurart är helt fredad. Du får alltså inte plocka, fånga, döda eller på annat vis samla in eller skada exemplar från den arten. Man får i många fall inte ens ta bort artens fröer, ägg eller bon. Det gäller även om djuret och växten är på din egen tomt. I andra fall kan fridlysningen av en växt innebära att du får plocka en bukett till dig själv. Men det kan vara förbjudet att gräva upp den med rötterna och ta den till försäljning. Så de här reglerna kring fridlysningen är lite luddiga. Så vi rekommenderar verkligen att ni fördjupar er i dem innan ni går ut och ska ta hem vissa typer av växter. Vilt växande svamp och bär tillhör faktiskt markägaren så länge de står på rot eller sitter på riset. Men markägaren får inte hindra någon från att plocka dem på marker där allemansrätten gäller. Som med svamp och bär så gäller även reglerna kring fridlysning. Så håll koll på dem. Hasselnötter och andra nötter omfattas faktiskt inte av allemansrätten till skillnad från bär och svamp. Det är inte många som vet. Men de är inte heller fridlysta. Men det är ändå förbjudet att plocka ollon och nötter från växande träd. Vill ni plocka nötter så be markägaren om lov. Allemansrätten är i många fall utökad i områden, ge en liten extra förmån för friluftslivet. Det kan till exempel vara tillåtet att tälta lite fler nätter på samma plats mot andra områden. Områden där allemansrätten kan vara utökad är till exempel Natura 2000-områden, naturreservat och nationalparker. Men det finns även dedikerade friluftsområden där det kan råda andra regler. Men tänk även på att i de här områdena så finns det även strängare regler på andra områden. Det kan vara till exempel när det gäller eldning och sådana saker. Vi har nu flyttat oss ut till en förort här utanför Stockholm. Man får tänka lite annorlunda då när man vistas i skogsmiljöer och sånt där i närheten till storstäder. För det vistas mycket mer folk här. Det kan bli trångt på ytorna och det är trafik och det är hur mycket som helst som ska få plats på liten yta. Varför man måste tänka lite på det här då är för att de här naturområdena ska ge en liten frizon från buller och trängsel och sånt där. Och det ger även en väldigt god förutsättning för naturkontakt utan att man behöver liksom lämna stan. Så det är väldigt viktigt att man visar extra mycket hänsyn här, både till naturen och till varann. Det handlar ju ändå om att kunna samsas på de begränsade gröna områden som det finns. Och de man samsas med, det är ju allt ifrån joggare, cyklister och hundfolk bland annat. Det för oss in på nästa område. Hur det funkar att ha en hund med sig ut i skogen och vad allemansrätten säger om det. Vi har därför tagit med oss Amazon, friluftskanalens maskot. För att hon ska få med och berätta lite om hur det funkar att vara hund i skogen. Då är det så här att mellan 1 mars och 20 augusti måste man hålla hunden under extra stor uppsikt när ni är ute i naturen. Där står att hundar helt ska hindras från att springa lösa i marker där det finns vilt. Det här är jätteviktigt för under den perioden så har många av djuren barn och sånt där. Och de får absolut inte stressas eller komma till skada för den delen. En lösspringande hund kan orsaka väldigt mycket oreda bland naturens djur. Men för att vara på den helt säkra sidan så är det bäst att bara sätta ett koppel på hunden. För man vet inte vad de kan få för sig. Även under annan tid på året måste ju hunden självklart hållas under sån tillsyn att den hindras från att springa efter
vilda djur i skogen. Det innebär att den får vara lös inom synhåll så länge du kan stoppa eller kalla in den om den stöter på ett vilt djur. Om du inte har så bra koll över din hund, då är det koppel som gäller. I vissa fall, till exempel i vissa nationalparker och naturreservat och liknande områden, så gäller det absolut koppeltvång. Då lämnas det ingen som helst utrymme för egna tolkningar av den här lagen. Då är det koppel som gäller. Vad som gäller i respektive områden ni vistas i framgår tydligt i föreskrifterna. Så kika på dem innan ni ger er ut. Det här med själva vandringen och vistelsen då. Var får man gå någonstans? Jo, du får till exempel inte ta dig fram över tomt eller planteringar, självklart. Oavsett risken för att skada marken och växtligheten. Men med plantering så menas i första hand trädgårdar, plantskolor och sådana saker. Och där ska man helt enkelt inte gå. Det finns även vissa andra markområden där man inte får ta sig fram. Det kan vara till exempel granplanteringar och sånt där de små bebisgranarna helt enkelt är för sköra för att hantera att man strosar fram över dem. Så det får man nog klassa som förbjudet område. Åkrar är lite klurigare. Många tror att de ligger under allemansrätten, men det gör de faktiskt inte. Därför kan det skapas vissa problem när man är i stora öppna åkermarker där det inte finns så många andra ställen att passera. Om vi vänder på det, nu har vi en varm och fin sommardag och istället tittar lite på vintern, så är det inga som helst problem att passera sådana här känsliga områden som åkrar och sånt där när det är fruset, eller ännu bättre när det är ett djupt snötäcke. Så vintertid så får man ju då mycket mer rörlighet i markerna tack vare att snön och kölden det skyddar marken på ett vis. Men ansvaret vilar ändå på dig som vandrar eller skidåkare då till att marken inte skadas. Om du är osäker så ta kontakt med markägaren så kan du få svar på alla dina frågor. Glöm inte bort de här sakerna vi har pratat om nu. Och vi rekommenderar även att ni dyker djupare i allemansrätten för att verkligen vara säkra på vad ni får och inte får göra där ute i naturen. Vi har en artikel på en hemsida som ni kan läsa och där länkas ni även vidare till det hela regelverket så att säga. Allemansrätten i sin helhet. Så för att vi alla ska få fortsätta njuta av vår vackra svenska natur så måste alla verkligen följa det här. För det vore en bedrövelse om vi inte kunde fortsätta vandra så fritt som vi kan göra idag. För vem vill väl inte göra det när vi har så här vacker natur? Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal, följ oss på Instagram och Facebook för att ta del av mer nyttig fakta, tips och tricks och liknande i framtiden.